Ja, i den här videon tänkte jag svara på några frågor. Så får vi se. Och frågorna är två egentligen. Vi har en fråga här uppe och en här nere. Och den första frågan handlar om, tänker, funderar och undrar. Är de samma? Är de olika? Ja, vi ska se. Så vi börjar med tänker. Och det här är ett ord som de flesta kan. Tänker har egentligen två betydelser. Det ena är en tanke. Alltså det som händer i huvudet. Jag tänker. Så, det är den första betydelsen. Ja, jag tänker på semestern förra året. Det var en fantastisk semester. Så, det händer i huvudet. Den andra betydelsen, det är ju planerar. Att jag planerar, jag ska göra någonting. Jag tänker, vad tänker jag? Jag tänker studera och bli läkare. Det är min plan. Jag tänker. Och jag kan också säga till exempel, jag tänker att vi ska skriva test imorgon. Och då är det lite både och. Jag har en tanke, en idé. Men det är också min plan. Jag tänker att vi ska skriva test imorgon. Jag har en idé, men också en plan. Jag tänker. Nästa ord är funderar. Och tänker och funderar är de är synonym, alltså de har samma betydelse, ungefär. Och det har de. De betyder samma sak. Men funderar är, man kan säga, en längre tanke. Man tänker lite mer. Ja, jag funderar. Så, om jag funderar. Det är till exempel om jag har ett problem som jag måste lösa. Alltså om jag ska lösa ett problem. Då måste jag tänka. Och jag måste tänka kanske lite mer, lite längre. Då använder vi oftare funderar. Ja, jag funderar på. Ja, vad funderar jag på? Jag funderar på när vi ska göra testet nästa vecka. Om vi ska göra på måndag eller tisdag. Jag funderar. Så det finns ett problem att lösa. Då funderar vi. Men, undrar då? Därför att undrar är ju lite som att jag undrar. Och att undra, är det samma som att tänka och fundera? Egentligen inte. Därför att alla de här tre är verb. Tänker är verb, funderar är verb, undrar är verb. Men undrar,
Man kan tro att undrar är samma som tänker. Men att undra, det är att vilja veta någonting. Ja, jag undrar. Och vad undrar jag? Ja, jag undrar om det ska bli soligt och fint imorgon. Jag undrar. Så, det är lite som att jag tänker på någonting. Men egentligen så är det jag vill veta. Och då gör man en indirekt fråga. Jag undrar om det blir fint väder imorgon. Det är en indirekt fråga. För det är någonting som jag vill veta. En indirekt fråga behöver man egentligen inte svara på. Därför att den är indirekt. Det är inte en direkt fråga. Blir det fint väder imorgon? Det är en direkt fråga. Jag undrar om det blir fint väder imorgon. Det är en indirekt fråga. Han undrar om du kommer imorgon. Det är en indirekt fråga. Och den, ja, man kan svara på den. Men det är inget måste egentligen. Men det är skillnaden mellan de här. Sen har vi nästa fråga. Och det är desto. Frågan egentligen, det var om icke desto. Och icke desto, det använder vi i ett uttryck. Icke desto mindre. Men vi ska först prata om desto. Desto använder vi oftast. Ja, vi kan titta på exemplet. Och det fungerar som en bisatsinledare. Men den är väldigt speciell. Därför att vi använder desto när vi pratar om resultat. Till exempel. Ju mer du studerar, desto snabbare lär du dig. Och då har vi ju och desto. Och desto börjar den här bisatsen. Här har vi en bisats. Och desto är bisatsinledare. Men i en sån här mening, då har vi först ju och sen huvudsatsen och desto och sen en bisats. Så. Desto visar resultatet. Ju mer du studerar, ja, vad händer? Vad är resultatet? Jo, desto snabbare lär du dig. Så till exempel, ju mer godis du äter, desto tjockare blir du. Ungefär. Så det är den vanligaste användningen för desto. Men då har vi det här uttrycket, icke desto mindre. Och det är ett uttryck som betyder ungefär trots tidigare sagt. Alltså, det är trots det jag har sagt tidigare. Och vi har ett exempel. Så, jag tycker att svenska är svårt. Men jag studerar icke desto mindre. Jag studerar icke desto mindre. Alltså, trots att jag tycker svenska är svårt, ja, studerar jag. Så, trots att jag först säger jag tycker att svenska är svårt, trots det så
studerar jag. Jag studerar. Så det här är alltså trots vad jag har sagt tidigare. Så. Även om det ska regna imorgon. Kommer jag icke desto mindre att gå en promenad. Förstår ni? Så vi tänker trots att jag säger att det ska regna, så tänker jag ändå gå en promenad. Så det är lite samma som trots att. Bisatsinledaren, trots att. Men det är alltså trots tidigare sagt. Trots att jag säger det här, så gör jag ändå det här. Trots att jag tycker svenska är svårt, ja. Men jag studerar icke desto mindre. Men nu ska vi komma ihåg att det här är ett svårt uttryck. Och inte speciellt vanligt. Det är ett ganska ovanligt uttryck. Så att om ni känner att det här blir svårt. Det är okej. Det är svårt. Och det är inte speciellt vanligt. Så det är ingenting ni behöver använda. Ni kan använda trots att. När man gör en bisats till exempel. Men för den som vill veta så kan det vara intressant. Så, det räcker. Tack för mig. Vi ses.